Okej, så hej allihopa och välkomna tillbaka till en ny video. Yay. Jag ber om ursäkt för... Men spelar in. Alltså du kan tacka dem jättemycket och så att jag känner mig jättehedrad. Men jag kan tyvärr inte komma. Välkomna tillbaka till en ny Q&A. Och jag ber om ursäkt för min låga energi. Och det beror på att jag har 38 graders feber. Jag har ont i halsen och jag är lite halvsnorig. Men idag så tänkte jag i alla fall göra min Q&A. För jag la ut en bild på Instagram för några dagar sedan. Och bad er om frågor. Så jag har fått typ 200 frågor ungefär. Och vill ni följa mig på Instagram finns det en länk i beskrivningen. Och jag lägger upp en liten bild på skärmen någonstans också tänker jag. Jag heter Victoria Harrison där i alla fall. Så jag tänker bara så här, leta igenom lite frågor och se ifall det finns något bra. Har du crush på någon? Ja, det har jag. Jag tänker tyvärr inte säga vem det är. För att jag vet att det är många som följer mig som också vet vem han är. Vad är det bästa och sämsta med att vara transsexuell? Det bästa är nog att jag har kunnat hitta mig själv bättre. Det transsexuella är ju en del av mig. Så jag blir ju mer hel liksom. Och det sämsta är nog all den ångest jag får över att jag inte har de kroppsdelarna jag skulle vilja ha. Vem har lärt dig att sminka dig så bra? Det har jag lärt mig på YouTube. Alltså jag är ju självlärd typ. Så jag har tittat på massa makeup tutorials. Så jag har tittat på en del makeup tutorials och lärt mig genom det. Skulle du kunna tänka dig att gå tillbaka till att vara kille igen? Alltså jag har egentligen aldrig varit en kille. Utan för mig har jag alltid varit en tjej. Men samhället har ju sett mig som en kille innan. Och absolut inte. Jag hade aldrig kunnat göra det. För nu har jag hittat mig själv. Och jag känner mig säker på mina beslut. Och jag vet att jag vill det här. Så varför skulle jag vilja vända om? Kommer det komma flera wish hauls? Tyvärr inte. För att... Alltså jag har tappat intresset för wish 100%. Alltså det blev för överväldigat. Och alla gjorde såna videor. Jag blev bara lite trött på dem. Jag kände inte att jag ville göra dem själv. Och nu med den här extra avgiften från Postnord så vill jag verkligen inte. Har du varit ihop med någon? Plus i alla fall hur många? Alltså jag var ihop med en tjej faktiskt. Som är min bästa kompis idag. Emma. När vi var mindre. Men alltså det var aldrig seriöst liksom. Det var bara så här. Alltså ni vet gränsen mellan vänskap och kärlek. Alltså vi har liksom alltid varit där. Och då visste vi inte riktigt vart vi var när vi var små. Men nu vet vi det. Och vi är inte kära. Skulle du kunna tänka dig att vara ihop med en transtjej? Inte direkt, för jag är inte lesbisk. Så jag som transtjej skulle inte kunna vara ihop med en annan transtjej. Så, ja. Har du varit ihop med någon? Jag har varit ihop, jag har svarat på den här frågan. Ja, jag har varit ihop med Emma och en annan kille tidigare. Men han behöver inte ens nämna, för vi var ihop i typ en vecka. Det är verkligen det mest oseriösa, mest oseriösa jag har gjort det hela mitt liv. Ja. Är du oskuld? Ja. Har du hundar? Jag har två stycken hundar. En hund som heter Molly och en hund som heter Ebba. Ebba är en blandras på Rottweiler, Samoyed, Springer Spaniel och Labrador. Tror jag. Ja. Och Molly är en chihuahua. Vad är det bästa med mitt liv? Jag tror att det bästa med mitt liv är nog er. Vad är den värsta kommentaren du har fått angående din transsexualitet? Alltså, jag får en del hatkommentarer om min könsidentitet. Men ingenting jag så här märker av. Utan jag liksom skakar av mig dem ifall de är lite hårdare. Men oftast så bryr jag mig inte överhuvudtaget. Nej. Rumpa. Råkar gå ut ur kommentarerna. Har perioden när du har blivit trans förändrat dig... som person? Alltså jag har inte blivit trans liksom. Men jag förstår din fråga i alla fall. Och jag svarar utifrån så jag tänker det. Och absolut, jag har växt väldigt mycket som en person. Till 100%. Och det är någonting som verkligen har förändrat mitt liv väldigt mycket. För jag var ganska osäker och så förr, men inte längre. Vad tycker du är bäst med din kropp just nu? Min rumpa. Om du fick tre önskningar, vad hade det varit? Kan inte läsa. Om du fick tre önskningar, vad hade det varit? PS, älskar dig. Du är sjukt bästa förebilden. Thank you. Alltså jag har inte så mycket önskningar egentligen. Utan jag försöker bara leva i nuet. Och livet kommer som det kommer liksom. Har du några kroppskomplex? Absolut. Jag har haft ätstörningar. Jag vet inte ens. Alltså
Jag har ingen aning om man kan kalla det anorexia. För jag har inte fått någon diagnos. Jag har liksom inte gått så. Men jag slutade äta ett tag. Och gick ner väldigt mycket vikt. För att jag kände mig tjock. Och liksom, det är alldeles fel av mig. Och det är bara min hjärna och många ideal som har liksom fått mig att tro det. Så tro inte det om er själva. Ni är jättevackra. Hur ni än ser ut. Love you guys. Har du pojkvän? Nej, önskar dock. Var bor du? Alltså typ Stockholm eller så, jag menar det. Jag bor i en kommun som heter Lysekils kommun. Så bor jag ett litet utställe där. Som jag inte behöver nämna namnet på. Men där bor jag i alla fall. Gillar du hallonsodor? Väldigt random fråga, men hallonsoda är väl helt okej. Okay. Kommer du adoptera barn? I så fall vilket land? Jag vill adoptera barn i framtiden. För att jag vill inte spara sperma. Jag tror inte jag har berättat det här. Men jag har aldrig någonsin producerat sperma. För att jag har liksom stoppat min pubertet innan jag började göra det. Så ifall jag skulle vilja spara sperma så måste jag liksom sätta igång min pubertet och sedan börja producera sperma, vilket jag tror att jag hade mått väldigt psykiskt dåligt av. Det spelar ändå ingen roll för att det är ingenting som intresserar mig överhuvudtaget. Tillbaka till frågan, om jag vill adoptera, ja, vilket land spelar ingen roll. Har du någon gång brutit något? Alltså jag har fått en spricka i min arm, men det är allt jag har fått. Har du behövt ändra på din personlighet bara för att du är trans? Absolut inte, men jag tycker att min personlighet har förstärkts och jag har vågat visa den mer. Är det många som vill bli din vän bara för att du är känd? Alltså jag skulle inte kalla mig själv känd. Men jag har ju en del följare liksom. Det är ingenting att ljuga om. Man märker jättelätt ifall det är några som vill bara uppmärksamhet. Man märker väldigt snabbt ifall det är några som vill lära känna en för ens personlighet. Är du kär i någon? Ja. Umgås du mycket med killar eller tjejer? Alltså det är ju ganska varierat faktiskt. Jag brukar inte umgås med några faktiskt. Jag umgås bara med vänner ganska sällan. Ibland på helgerna och sällan på vardagarna. Jag tycker inte det känns bra att vara med folk på vardagarna bara. För det stressar bara upp mig. Men när jag väl är med folk så är det typ alltid tjejer. Men jag kan prata med killar och sånt på typ internet. Jag skriver mer med killar än vad jag skriver med tjejer. Om det nu har någon betydelse. Finns det någon trans i din skola som dig? Jag har ingen aning. Alltså, jag är 0% säker. Bär du kalsonger? Nej, jag har trosor. För att jag tycker att det trycker upp hela paketet bättre. Så att det känns bättre att ha mysbyxor och sådana grejer. Vad är din favorit Marabou-choklad? För tillfället är jag inte jättehype på choklad. Min favorit är väl typ Daim just nu. Alltså min kompis Smilla fick mig öppna ögonen för den. Och den är faktiskt riktigt god. Är det jobbigt att få 100 frågor om dagen om att du är trans? Alltså ibland är det jobbigt, ibland bryr de inte och ibland är det kul. Vill du ha småsyskon? Jag har faktiskt en lillebror. Och jag hade helst inte velat ha fler syskon. Det är bra för mig, tack. Vem är din bästa vän? Mina bästa vänner är Smilla, Kaylee och Emma. Och Ted kan man väl säga. Vilket är ditt sämsta betyg? Mitt sämsta betyg är C och det har jag i musik och idrott. Favormat, alltså jag tycker ju thai-mat är väldigt, väldigt gott. Det finns en restaurang i Kungshamn, jag har ingen aning om vad den heter. Men det är typ en timme från oss och där finns det en väldigt, väldigt god kycklingrätt. Med ris och typ ananas och sötsur sås och lite, nej det är jordnötssås och den är så krämig och den är så god och jättegott. Ja, det är väldigt gott. Har du dödsångest? Nej, jag är faktiskt inte alls rädd för att dö. Och, alltså döden kommer när den kommer. Det är ingenting jag är orolig för. Kan du någon gång ha en fanträff i Skövde? Jag vet inte hur många fans jag har i Skövde. Men kanske någon gång. Ifall jag stannar förbi där så kan jag säkert ha någon liten meetup av något slag. Kan du göra en video där du sminkar dig med ditt bästa smink på den ena sidan och ditt sämsta smink på den andra? Och så kollar du hur stor skillnaden är mellan hållbarhet och på sminket under en dag. Det var en väldigt bra idé faktiskt. Jag skriver ner den direkt efter den här videon. Jag har en liten bok med videoidéer. Ni får jättegärna kommentera videoidéer för jag har ganska stopp med hjärna. Hur ska du bli gravid? Jag kan inte bli gravid. Jag har sett en del frågor, alltså under mina sådana här videor. Och de frågeställer min titel ganska ofta. För jag brukar alltså ta sådana titlar som lockar tittare. För mig är det självklart att göra det. För desto större publik, desto mer kunskap kan jag sprida. Och då
kan vi få ett mer accepterande samhälle. Liksom, det är det jag strävar efter och det är därför jag gör de här videorna. Alltså, of course. Kommer du ta hormoner när du blir 16? Ja, jag kommer ta hormoner 100%. För jag vill ha lite mer höfter, jag vill ha lite växande bröstvävnad, jag vill ha lite mer ass liksom. Och det är en väldigt stor prioritet för mig. Och jag ska snart ha mitt nästa möte hos utredningen. Jag tänkte göra en hel video om så här utredningsgrejer snart. Som ni kan ställa frågor och sånt. Följ mig på Instagram så lägger jag ut när det kommer hända. I alla fall, jag ska försöka tjata till mig. För de sa att det finns möjlighet att jag kan få det i sommar, kanske. Så jag får se. Vi får se. Jag uppdaterar er. Vad är ditt favoritgodis? Alltså, Värtes, de här som är cola, de har en cola som är så här mjuk cola typ. Och den är så himla, himla god. Jag brukar kombinera den. Alltså, två stycken såna. Och så brukar jag ta två stycken risen, bars typ. Jag tycker de är så himla goda. Varför sminkar du dig inte i skolan? För att jag känner inte för det. Jag känner inte att jag vill. Alltså, jag sminkar mig bara för att kunna ta ut min kreativitet på någonting. Och jag tycker det är väldigt roligt med smink. Men det är inte roligt på morgonen när man vaknar och är skittrött. Så som sagt, jag gör inte smink för att se bättre ut. Använder du BH? Jag använder en topp. Vad är du toppen? Jag använder mig av såna här ibland. Men jag tänker faktiskt att jag ska köpa en lite ordentligare BH med lite kupa liksom. Favoritlåt? Alltså just nu är det den Felix Sandman ställde upp med Melodifestivalen. Every single day heter den. Jag tycker den är så himla fin bara. Jag älskar den. Mello. Kollar du på Mello? Ja. Yeah. Har du killmellannamn som du vill ändra till något tjejnamn? För tillfället heter jag Victoria, Kjell, Erik, Victor, Harrison. Och de vill jag ändra snart. Jag har lovat mamma att ta hennes mellannamn som är Graciela. Okej, så kameran dog. Och jag tog en fråga men jag vet inte om jag fick med den överhuvudtaget. Men frågan var i alla fall. Hur gör du med snoppen, hihi, när du har bikini? Och jag använder den här tejpen. Och det är då en hudtejp som jag tejpar upp hela paketet. Och vill ni se resultatet på hur det blir då, så kan ni gå in på en video som jag kan lägga i beskrivningen eller typ i det hörnet eller något. Där ser ni en supervlogg. Och där har jag på mig bikini. Så ja. Kommer du på Heyo? Ja, jag älskar dig. Jag kommer på Heyo i Göteborg. De frågade ifall jag ville med till Stockholm också. Men jag tackade tyvärr nej. För att jag känner att det blir lite för mycket stress. Och jag bor mycket närmare Göteborg än Stockholm. Så vill ni komma till Stockholm så vill ni komma till Göteborg och träffa mig på Heyo. Någon gång i juli tror jag det. Eller juni kanske. Så lägger jag en länk i beskrivningen där ni kan köpa biljetter. Cause I wanna hug you guys. Vill du jobba som youtuber? Nej, det vill jag inte göra. Jag jobbar ju som youtuber nu. Men inte i framtiden vill jag inte göra. Och varför är nog för att det inte känns som ett riktigt stabilt yrke. Men det är kul nu så jag fortsätter. Har du strulat? Nej. Jag har dock fått erbjudanden av folk som bara skriver på Instagram det. Vad gör du mest på fritiden? Jag skulle säga att jag spelar mest på fritiden. Gillar du fortfarande slime? Inte direkt. Slime är inte riktigt min grej längre. Hur är din relation till dig själv? Och har du bra självkänsla och så? Älskar dig, du är så fucking grym, stark och bra. Tack så jättemycket. Och min relation, helt ärligt, suger till mig själv. Alltså som jag sa tidigare, jag har haft ätstörningar och jag har haft... Jag ser bara ner på mig själv väldigt mycket. Och jag jobbar verkligen på det. Jag försöker mitt bästa, men ibland är det svårt. Och det får man acceptera, liksom. Men tack så jättemycket för att ni tittar på den här videon. Glöm nu inte att följa mig på Instagram så att ni kan vara med och ställa frågor till den här lilla utrednings-Q&A. Glöm inte att gilla, dela och prenumerera så hörs vi i nästa video. Puss på er!